Goddagens på er. Jag ska prata om begreppet rekvisit. Det gör jag i en annan lektion också, men jag har tagit delvis ett nytt grepp kring det här begreppet. Mycket tack vare min kollega Anna som tipsade mig om ett tankesätt för att förstå hur begreppet rekvisit kan praktiskt användas. Och varför det är viktigt att lära sig det här begreppet. För jag pratar ofta om begreppet rekvisit och sen så ibland så får jag frågan varför ska vi lära oss det här? Det är ju ett jättesvårt och konstigt begrepp. Och sen så tänker jag att jo, men det finns en praktisk användning med att förstå innebörden av begreppet och då bör man också lära sig begreppet. Vi kanske ska börja i den änden att vi pratar om att ett brott kan... Om vi tänker oss straffrätt. Vi tänker oss straffrätt. Vi ska titta på ett brott och då ska vi använda begreppet rekvisit vad gäller just det här brottet. Då måste vi först börja tänka på varför pratar vi om det här överhuvudtaget? Och det är så här att ett brott det har två sidor, säger man. Ett brott har en objektiv och en subjektiv sida. Den objektiva sidan av ett brott, det är det vi objektivt sett kan se har hänt. Till exempel, vi kan ta stöld som jag ska prata om sen. Vi ska exemplifiera med stöld. Den som olovligen tager, står det först i lagrummet, paragraf 8, kapitel 8, paragraf 1, 8.1 brottsbalk. Den som olovligen tager, står det. Det är någonting som objektivt sett måste ha hänt för att det ska kunna vara stöld. Någon måste alltså olovligen ha tagit någonting. Det är den objektiva sidan. Och då kan man säga att det objektiva rekvisitet, det är själva lagens beskrivning av vad som objektivt sett måste ha hänt. Sen är ju vårt jobb då att jämföra lagens formulering, lagens objektiva rekvisit, med brottets objektiva sida, det vill säga vad som faktiskt har hänt i verkligheten. Så objektivt rekvisit använder vi för att få förstå vad lagens objektiva sida är. Så, jag vet inte om ni ser vad jag skriver så dåligt, men det får vi leva med. Objektiva rekvisit i alla fall. Sen har vi en subjektiv sida. Så, brott står det där uppe. En subjektiv sida. En subjektiv sida det är vad hade gärningsmannens för inställning till det här brottet. Till exempel agerade gärningsmannen uppsåtligen eller agerade gärningsmannen av oaktsamhet? Sen har vi också olyckshändelse. Jag kanske ska skriva upp de här. Så. Ursäkta att jag blir tyst när jag vänder mig om, men det är för att annars hörs det inte så bra inne i datorn. Den objektiva sidan, gärningsmannens inställning. Vi kanske får ett case där det framgår att gärningsmannen agerar på ett sätt där han eller hon vill till exempel slå någon på käften och vill skada den personen som man slår på käften. Då kan man säga att då har man haft uppsåt till ett brott, till exempel misshandel i det fallet. Om det nu uppstår någon form av skada eller smärta eller något sånt. Så att de subjektiva rekvisiten svarar då, alltså är lagens definition på, eller lagens förklaring av vilken inställning måste gärningspersonen, jag säger alltid lite tokigt här, jag vill lära mig säga gärningspersonen, inte bara män som begår brott, även om det mest är män som begår brott.
Gärningspersonens inställning förklaras alltså av de här subjektiva rekvisiten. Uppsåt med vett och vilja, man vill göra någonting, man vill uppnå den effekten. Om vi förenklar det lite, man skulle också kunna säga att man vill göra det man gör och man förstår att det kommer få den här konsekvensen om man skiter i att den konsekvensen blir. Rent ut sagt, förlåt mitt ordval, men det kallas för ett likgiltighetsuppsåt. Eller att man vill göra det man gör och så vill man uppnå någonting annat än det som var det här brottet. Och man förstår att jag kommer också göra det här andra. Och då blir det ett indirekt uppsåt, kan man säga. Men vi förenklar att säga att uppsåt är när man med vett och vilja vill någonting. Man vill göra gärningen och man vill uppnå det resultatet som man får av gärningen. Bra. Nu har jag förklarat ett brotts objektiva och subjektiva sida för att jag ska komma in på det här när vi faktiskt använder begreppet rekvisit. Att bryta ner ett lagrum, bryta ner ett brott i dess beståndsdelar för att sen ha någonting att jämföra med vårt case. Om vi tar vilket case som helst liksom hitta på. Så att ja, jag ska bara pausa här lite, sen ska jag gå vidare. Ja, hur tar vi nu oss vidare på det här och hur ska vi använda begreppet rekvisit och så? Då plockade jag upp lagtexten här igen. 8 kapitel 1 paragrafen, 8.1 brottsbalk. Och så ska vi titta lite på att bryta ner det här lagrummet i dess olika så kallade rekvisit. Och då vill jag att man tänker på att man ska bryta ner det så mycket som möjligt så att vi får så små rekvisit som möjligt. För då blir det lättast att jämföra med vårt case sen. Jag ska förklara och återkomma till hur jag tänker kring det. Så vi tar den som olovligen tager. Det skulle jag säga är det första rekvisitet vi har här, den som olovligen tager. Där har vi då ett objektivt rekvisit. Så, smidigt. Vad annan tillhör måste ju nästan vara nästa här. Alltså, om vi stannar vid den. Den som olovligen tager, det betyder att man tar någonting utan att ha lov till det. Om man tar någonting men har lov till det, då är det alltså inte stöld. Vad annan tillhör? Ja, det måste tillhöra någon annan. Annars är det inte stöld. Med uppsåt att tillägna sig det. Där har vi ett litet konstigt rekvisit som heter tillägnelseuppsåt. Det betyder att man måste ha för avsikt att antingen behålla det man tar. Eller åtminstone sälja det vidare och göra någon slags vinst liksom på det sättet. Man kan också förklara det med motsatsen. Att låna någonting är, då har man inte haft tillägnelseuppsåt. Då har man ju haft uppsåt att till exempel lämna tillbaks. Eller bara använda en liten stund. Och då har vi andra brott som är aktuella. Som vi kanske får återkomma till en annan gång. Men just nu får vi hålla oss vid att man måste ha för avsikt att behålla. Eller kanske sälja vidare eller så. Den här saken som man olovligen tar och som tillhör någon annan. Dessutom så måste det innebära skada. Oftast tänker vi en ekonomisk skada när det gäller stöldbrott. Och då kan man dömas till fängelse i högst 2 år. Bra, då ska vi se här, så ska jag skriva lite igen. Nu ska vi tänka att vi ska tänka oss som i en checklista. Vi ska bryta ner det här brottet i beståndsdelar, det vill säga de olika rekvisiten. Skriva in dem i någon slags checklista som vi sen kan bocka av. För att kunna ta ett case och se, har vi bockat av alla? Ja, i så fall så har vi det här brottet. Jag ska förklara först hur jag tänker genom att skriva, jag tar ett lite dumt exempel. Men tänk en inköpslista. Jag ska köpa mjölk och smör. De här små rutorna är lite finurliga, tänker jag, i en inköpslista, eller hur? För då kan man ju säkerställa för sig själv att man har plockat på sig de här sakerna. När man står där med sin fulla kundvagn så behöver man liksom inte grotta ner sig i botten och se, tog jag nu smör? Utan har jag bockat av det så vet jag att jag har tagit det. Så då gör vi det. Så. Mjölk och smör har vi köpt.
På samma sätt kan man göra checklistor om allting ju, som ni förstår. Man kan ha checklistor, en packlista till exempel när man ska ut och resa. Så bockar man av. Det är hur finurligt som helst. Det här var inga nyheter. Nej. Men jag blev varse igår tror jag av min kollega Anna att man kan använda samma tänk när det gäller att bryta ner ett brott i dess beståndsdelar och sen checka av ifall allting har uppfyllts. Skriver inte så vackert. Återigen, ni får leva med det. It is what it is. Stöld, 8 kapitlet, 1 § brottsbalk. Vi skriver checklista. Det vi tänker, det är inte så att ni måste skriva det här, men man ska tänka att det här är en bra tankegrej liksom, i alla fall. Nu ska vi föra in rekvisiten här. Den som olovligen tager, första rekvisitan. Vad annan tillhör, andra rekvisitet. Tillägnelseuppsåtet med uppsåt att tillägna sig. Vi måste ju ha lite estetiskt snyggt trots att min handstil och så vidare. Så vi flyttade ut den där, det var ju jätteviktigt. Okej, olovligen taget vad annan tillhör med uppsåt att tillägna sig det och det ska innebära skada. Sen har vi det subjektiva rekvisitet för allt det här. Och då får vi lära oss så här, vad är det subjektiva rekvisitet för, det vill säga uppsåt eller oaktsamhet? Vad är det objektiva, subjektiva rekvisitet för stöld? Då går vi tillbaka till lagtexten och sen så kan vi lära oss. Enligt 1 kapitlet, 2 §, 1 kapitlet, 2 §. En gärning skall, om inte annat är särskilt föreskrivet, anses som brott endast då den begås uppsåtligen. Det vill säga, huvudregeln är uppsåt. Om det inte står något annat, då är det uppsåt som gäller. Då är det uppsåt som krävs för att man ska kunna ha begått det här brottet, för anses ha begått det här brottet. Om inte annat särskilt är föreskrivet, då kan jag tipsa er om nu att det som annars ska vara föreskrivet, det är begreppet, ordet oaktsamhet. Leta efter ordet oaktsamhet. Hittar ni ordet oaktsamhet så har vi ett oaktsamhetsbrott. Då räcker det med att man har varit, till exempel tagit medvetna risker och det har lett till, jag har varit oförsiktig när jag har gjort någonting och det har lett till att jag har, vi kan ta ett exempel med det lite senare om jag kommer ihåg. Det är oaktsamhet, jag har varit oförsiktig och det har lett till den här konsekvensen. Men jag har inte haft uppsåt, det vill säga jag vill inte göra den här gärningen och uppnå det här resultatet. Återigen, det var en liten förenkling av begreppet uppsåt, men vi köper det. I alla fall, i 8 kapitlet, 1 § så står det inte ordet oaktsamhet. Och då kan vi räkna med att hela den här paragrafen, alla de här rekvisiten måste vara uppfyllda med uppsåt, eller gjorda med uppsåt. Så fick vi en checkruta till där nere. Förlåt. Vi tar ett case, tänker oss ett case, ni funderar på ett case, en situation. En person har tagit någonting, vi får det här beskrivet för oss, kanske en provuppgift, det kanske är en verklig situation som vi möter. Vi går igenom det här caset, det skulle vi kunna göra nu om jag hade förberett, men
Vi tänker det rent. Jo, men vi, okej då, vi tänker så här. Person A har tagit person B's mobiltelefon utan att person A fick ta person B's mobiltelefon. Person A hade tänkt behålla mobiltelefonen för att person A hade tappat bort sin egen. Person B lider skada av detta för att person B får köpa en ny telefon. Ja. Vet vi något om uppsåtet? Det sa jag inte i mitt case nu, att person A hade uppsåt att göra allt det här. Att ta det här och förstod att det var olovligt. Att förstod att det tillhör någon annan och hade tillägnelseuppsåtet, ja det stod det, att det skulle innebära skada, hade man förståelse för det och så vidare. Det stod inte, men vi kan ju på något sätt utläsa det i caset med tanke på att ja, men personen i fråga ville ju ta telefonen och ville behålla den. Man borde ju fatta att den här telefonen tillhör någon annan. Så det är ju inte så att telefonen växer på träd och allemansrätten omfattas av det. Ja, lite, kanske ett dåligt exempel, men vi får hålla oss vid det. Vi tar det exemplet, det caset, och så bryter vi ner det och så tittar vi på de här olika rekvisiten. Olovligen taget. Eller hur? Vad annan tillhör? Eller hur? Tillägnelseuppsåtet? Absolut. Innebär skada? Ja. Och som sagt var så får man ju resonera kring uppsåt eller så här. Men det verkar ju som att person A har haft uppsåt till att begå det här brottet. Ja, stöld har begåtts. Eller hur? Checklistan säger check på alltihopa. Stöld har begåtts. Bra. Så här kan man tänka. Checklista för att förstå begreppet rekvisit. Hur begreppet rekvisit ska användas för att tolka en verklig situation eller ett fiktivt case. Plocka ut de olika delarna ur lagen. Skriva upp de olika rekvisiten. Kolla gentemot det caset man har fått, bocka av och så vidare. Det här kan man ju göra i huvudet, man måste inte göra det här liksom på papper och penna. Eller på så. Jag ska ta ett exempel till. Här var det så att alla de här bockarna måste vara ifyllda, det vill säga alla rekvisiten måste vara uppfyllda. Och det är det ganska ofta. Det är det när det, som i vårt fall med stöld, har en situation där det inte står, nej förlåt, nu var jag helt fel. 8, 1. Den som olovligen tagit vad annan tillhör och så vidare. Här står inte ordet eller någonstans. Det står liksom inte den som olovligen tager eller vad annan tillhör eller och så vidare. Då betyder det att om ordet eller inte står emellan de här, då betyder det att alla måste vara uppfyllda. Då kan man tänka det som att det står och, den som olovligen tager och vad annan tillhör och så vidare. Det vill säga alla de här sakerna måste vara uppfyllda. Till skillnad från, jag ska bara pausa och scrolla upp dit så ni inte blir snurriga i huvudet. Så nu scrollar jag upp till tredje kapitlet om brott mot liv och hälsa bara för att visa det här med skillnaden då på om det står som i fallet med stöld, där det inte står ordet eller mellan de olika rekvisiten. Om vi tar 8, eller 3, 5, där har vi i misshandel. Den som tillfogar en annan person kroppsskada, sjukdom eller smärta. Här kan vi alltså lägga in ordet eller emellan. Den som tillfogar en annan person kroppsskada eller sjukdom eller smärta. Hade vi gjort den här checklistan som jag har bakom mig på misshandel istället, så hade vi fyllt i den som orsakar, så hade vi skrivit kroppsskada, sjukdom, smärta och så vidare. Det finns mer, fler rekvisit. Då hade det alltså räckt med, vilket håll kan jag tänka mig, att ett av de här rekvisiten var uppfyllda. För att det står eller mellan de här olika rekvisiten. Plus uppsåt. Det måste också vara uppfyllt. Men ett av de andra. Men i fallet med stöld så står det inte ordet eller emellan och då kan vi tänka oss att allting måste vara uppfyllt.
Här finns det också ett begrepp man kan lära sig om man vill lära sig lite mer kring detta, nämligen att sådana rekvisit vi har här, det vill säga att alla måste vara uppfyllda, de heter kumulativa rekvisit. De bygger på varandra och de måste liksom, alla måste vara uppfyllda. Rekvisitet vi hade för misshandel i 3.5 brottsbalk, det kallar vi för ett alternativt rekvisit, där det då räcker med det ena eller det andra. Här måste allting vara uppfyllt. Vi kan ju bygga vidare på den här och ta ett exempel på ett alternativt rekvisit ifrån tillgreppsbrotten här i 8 kapitlet. Kunde jag gjort på en gång, det hade varit ännu mer pedagogiskt smart. Okej, vi tar rån istället. Nu ska vi plocka fram rån. Nej, jag orkar inte pausa. Ni får bli lite snurriga. Så. 8, 5. Då står det så här, den som stjäl. För det första så måste vi stanna upp här lite grann och bara tänka på en sak. Att här står det egentligen en hänvisning till en annan paragraf. Fast man har inte skrivit den. Här i 8.6 till exempel, här kan ni se att man har skrivit ut en hänvisning tillbaka. I 8.5 så gör man egentligen det också, för man säger den som stjäl. Och vad betyder stjäl? Jo, men det kommer ju från ordet stöld. Eller hur? Att stjäla är ju att begå stöld. Så då kan man tänka så här, den som stjäl. Vi kan stanna upp där när vi ska bryta ner det här lagrummet. Och säga, redan där måste vi först gå tillbaka till 8.1 och beskriva rekvisiten för 8.1, alltså stöld. Först när alla de så kallade kumulativa rekvisiten då som jag gick igenom alldeles nyss är uppfyllda så går vi vidare till 8.5 och säger att okej, check på allting för stöld. Sen går vi in på 8.5 och då så bygger vi på med nya rekvisit här som också måste vara uppfyllda. Nu förenklar jag det här kraftigt för att vi skulle kunna grotta ner oss ännu mer i 8.5. Men jag väljer att bara plocka ut lite grann i början här. Den som stjäl, och sen kommer ett svårt ord, medelst. Det betyder med hjälp av. Medelst betyder med hjälp av. Den som stjäl med hjälp av våld mot person eller med hjälp av hot som innebär eller framstår som trängande fara. Här har vi ordet eller. Det vill säga, antingen så begår man stöld genom att använda våld. Eller så begår man stöld, det måste fortfarande vara stöld, genom att hota. Om man gör detta uppsåtligen. Då räcker det alltså med att ett utav de här. Här har vi ett alternativ. Här har vi alternativa rekvisit. Vi säger så här, person A går fram till person B, som vi hade i mitt dåliga exempel innan. Och inte bara tar telefonen från honom, utan slår till honom så att person B svimmar. Sen tar telefonen. Ja, visst har det varit våld, va? Eller hur? Det kanske vi kan konstatera. Stöld medelst med hjälp av våld. Check på våld. Check på uppsåt, säger vi. Och så check på allting på stöld först. Men person A gick ju bara fram och klippte till person B. Har inte hotat, har inte sagt, får jag inte din telefon så slår jag dig på käften. Eller hur? Eller får jag inte din telefon så ska jag döda dig. Det är ännu värre. Det är verkligen trängande fara som ni har här. Men det räcker ju med det ena, för det står eller. Man måste inte både använda våld och hota. Det räcker med antingen det ena eller det andra. Det hade kunnat räcka med bara hot. Alltså att inte omsätta hotet i fysiskt våld.
Så är det nog ganska ofta med rån egentligen, att om jag liksom hotar någon till livet om jag inte får alla deras pengar, så är det klart att förhoppningsvis så behöver det inte gå så långt att jag dödar den personen för att jag får alla pengarna. Då har jag ju uppnått mitt syfte, eller hur? Jag har ju fortfarande begått ett rån. Jag har hotat på ett sätt som det ansågs vara trängande fara. Men jag har inte använt det där våldet. Men det behövs inte, för det är ett alternativt rekvisit för att ordet eller står där. Ja, hörni, det här blev en jättelång utläggning om någonting. Egentligen skulle jag bara presentera checklistetanken, men sen så när jag började prata så insåg jag att jag har repeterat det här med begreppen rekvisit, och då kom jag på att jag måste ju prata om att ett brott har en objektiv och en subjektiv sida, annars blir det konstigt att prata rekvisit. Men vad vill jag skicka med er? Jo, rekvisit är ett centralt begrepp för att vi ska förstå att när vi ska ta och jämföra en situation i verkligheten. Tänk den juridiska metoden. Vi har identifierat det juridiska problemet i steg 1. Ta oss vidare till steg 2 där vi ska hitta rätt relevant rättsregel. Då måste vi kunna jämföra vårt case med, alltså problemet, med lagens lydelse, formulering. Liksom. Och då använder vi lagens rekvisit för att jämföra med det som har hänt i verkligheten. Jämför de objektiva rekvisiten med den objektiva sidan av brottet. Jämför den subjektiva rekvisiten med den subjektiva sidan av brottet. Gärningspersonens inställning. För att detta ska bli begripbart för oss så kan vi tänka oss som en checklista där vi bockar av. Och då får vi tänka, har vi kumulativa rekvisit? Det är ett begrepp som kanske är lite överkurs, ni får bestämma själva hur mycket ni vill lära er så, man måste i alla fall förstå att ibland så måste alla rekvisit vara uppfyllda, och då kanske man lika gärna kan lära sig att det heter kumulativa rekvisit. Ibland räcker det att något av de objektiva rekvisiten är uppfyllda, och då har vi alternativa rekvisit. Som i det här fallet. Hoppas att det här var lite till hjälp. Ha det gott!